They ask me all these questions, give me these lectures. Visst är det gott ut? Eller tycker ni inte? Det här är i alla fall en så här acai bowl. Fast jag har typ ett eget recept. Alltså det är typ som att man gör en smoothie och sen så lägger man på müsli och så lägger man på frukt och bär och vad man nu vill ha. Alltså det här är en bra frukost för min mage. Och idag så har jag faktiskt lite sällskap. Titta. Hon heter Stella och det är min tjejkompis Therese Vove. Så Stella ska faktiskt sova hos mig i natt. Mm. Vi kommer ha jättemysigt, så vi har inga planer alls. Vi ska bara kolla på TV och gå promenader, eller hur? Det blir bra. Hej och välkommen till IKEA. För att säkerställa bästa service kan detta samtal komma att spelas in. Hej Louise, Therese heter jag. Hej. Hej, vet du, jag har gammalt så här faktumkök som jag tänkte köpa nya lådfronter och sånt där till. Jag tänkte bara höra med dig, säljs det inga sådana tech-sidor? Ja, du kapa lite. Gud, ska jag kapa? Alltså en decimeter? Ja. Ja, men vad bra. Tack så mycket för hjälpen. Mm, ja, det är för. Bra, hej. Hej då. Toppen. Igår när jag var på IKEA, alltså jag var ju jätteledsen, bara nej, de har slutat sälja det här gamla köket som jag har för att jag har något som heter Faktum och nu så har de en annan modell som heter Metod. Men fram till typ september så kan man fortfarande köpa till Faktum innan det tas ut sortimentet. Så nu har jag mätt alla de här skåpsluckorna som ni ser och så har jag satt upp små post-it-lappar. Den, 60x90, 30x92. Här tänkte jag att jag ska ha en stor dörr istället för två små. Alltså 60x92, 60x... Så jag har satt såna överallt. Och så har jag satt också att jag vill köpa en ny mikro där. Så nu så ska jag bara liksom... Alltså jag vill ju byta den här. Som ni ser, den är trasig där också. Den täcksidan. Och den täcksidan. Och den täcksidan. Så det är vad jag håller på med. Och du ligger och tittar på. Ja, ligger och kollar bara. Har ni sett de här förresten? Det är en dryck som heter Noah Relaxation. Alltså de skickade mig en box så här med tre stycken såna här flaskor. Och jag har fått dem förut. Jag älskar dem. Fast bara för att de är goda. Men det står, alltså för att det står liksom relaxation på dem. Och här i det här lilla häftet som jag fick med så står det att den innehåller grön teextrakt motsvarande 15 koppar grön te. Och att det förbättrar koncentrationen och stimulerar alfa-hjärnvågor som är associerade med ett avkopplat men alert tillstånd. Så jag antar att de här inte innehåller något koffein. Utan något grön teextrakt. Och att det inte räknas som fusk. För att man blir alert men avkopplad. Nu är jag och Stella ute på lång promenad. Eller vi har precis börjat så vi har inte varit ute så länge. 2 minuter. Men det ska bli en lång promenad tänkte jag. Jag har på mig jättemycket varma kläder och det är jättemysigt och Stella tycker att det är så kul. Eller hur? Nu är vi i en skog. Och jag är rädd. Vi såg en ekorre och det tyckte Stella var så roligt. För den rörde sig jättefort och hoppade upp och ner i trädet och det var jättespännande. Oh! Nu är det kallt, hörni. Ja, men det är gusigt. Hörru. Jag tycker Stockholm ser ut som en liten dockstad, ni vet. Som, så här, som jag hade när jag var liten med små hus och sånt som man flyttar runt. Okej, nu kommer ni säkert tycka att jag är jättekonstig. Men ända sedan jag såg den här bilden så har jag drömt om det här. Jag vet inte vad det är. Det ser ju bara ut som grön sallad eller kål. Men det ser så gott ut. Och jag vill bara smaka det här. Man ska ju typ äta det till en fiskbit eller kyckling eller vad som helst. Men jag tänker testa och göra det här och bara äta som det är. Det heter pak choi. Så att jag har köpt här pak choi. Jag hittade ett recept på ICAs sida bara. Pak choi, man behöver lite ingefära, vitlök, soja, sesamolja. Och så ska jag rosta de här sesamfröna. Så att nu så ska jag testa och laga den här asiatiska kålsalladen. Ja. Okej,
Det står först att man ska bryta loss bladen på den här pak choyen. Sen fräser man det i olja, vitlök och ingefära. Nu har kålen blivit mjuk men är ändå spänstig. Då ska man blanda i sesamolja. Och soja. Och så ska vi röra runt. Och nu ska vi strö på de här rostade sesamfröna. Vad tycker ni? Ser det ut som på bilden? Jag tycker att det ser ut som på bilden. Jag ser fram emot att smaka det här. Det luktar gott. Det luktar verkligen så här asiatiskt. Det här var jättegott. Åh, det här skulle jag kunna tänka mig typ att äta som en så här side dish. Ni vet, när man beställer in typ sushi eller ifall jag beställer in vårrullar eller sånt där, så brukar jag alltid beställa in sån här sjögrässallad. Det här skulle också vara perfekt att beställa in på sidan om. Åh, men det är inte så kul att äta bara som det är så här. Det här är så kul. Med de här Erik och Mackan. Jag älskar dem. Jag tycker de är skitroliga. Hej och välkommen till IKEA. Du talar med David. Hej David, Therese heter jag. Hejsan. Hej, jag tänkte att jag... För att jag har ett IKEA-kök idag, så har jag tänkt att jag ska byta luckor och fronter, vet. Mm. Och jag funderar på det här som är längst ner mot golvet. Den här plankan som liksom... Alltså, för att jag har ju ett fult gammalt kök nu, så jag skulle vilja byta den här plankan. Som är mellan skåpet och golvet. Förstår vad jag menar? Menar den textilen, eller måste säga, den lilla... Ja, men precis. Listen där nere. Exakt. Säljer ni såna? Det är kvalitet, ska jag se. Ja. Tack för hjälpen, David. Vad lite så. Bra. Hej, detsamma. Hej. Nu är jag verkligen så här märkt upp hela köket. Och sen så tar jag alla lapparna och så ska jag beställa nu ikväll, tänkte jag. Det som jag har kvar att göra är att bestämma, ska jag behålla den här bänkskivan eller ska jag köpa ny? Och vad ska jag ha för någonting här? Ska jag ha kakel eller ska jag ha en platta? Nu har jag i alla fall värmt den här pizzan som jag köpte i förrgår. Och det var flera stycken utav er som frågade så här: men Therese, du säger att du får ont i magen utav pizza. Så du sa det i din IBS-video. Ja, och det var därför som jag blev så glad nu när jag hittade en som är glutenfri och laktosfri. För att jag tror att det är laktos och gluten som jag får ont i magen av. Så jag ska testa, men jag råkade bränna den. Så himla tråkigt. Ja, men hur ser Fredrik ut idag då? Jag har inte vatten på mig. Jag är super... Det här är tredje och sista rundan. Jag glömde ta med mig kameran ut gång nummer två. Men ni missar ingenting, det är bara kallt och jävligt ute. Ja, jag har i alla fall beställt grejerna till köket nu. Alltså alla lådfronter och skåpsluckor och sånt där. För att det kunde man, eftersom att det tillhör en gammal modell från IKEA, så kunde man inte beställa det på samma gång som man beställer nya saker. Ja. Om, jag vet, det spelar ingen roll. Jag har typ beställt hälften av grejerna till i köket. Så det känns jätteskönt att jag har fått det gjort. Nu behöver jag bara bestämma om jag ska ha kakel. Om jag ska byta bänkskiva. Och lite sånt där. Var ska du? Kom! Jag håller på att prova solglasögon på nätet. Ska du sova nu? Nu är klockan jättemycket. Guldunge. Godnatt. Jag har olja i ansiktet. Ifall ni tycker att jag ser mer glansig ut än vanligt. Dagens fråga är från Isabelle Ryding som frågar: vad är din favoritrestaurang, Therese? Och vet ni, det här är inte en restaurang, men onlinepizza.se. Jag beställer mat från onlinepizza.se säkert en gång i veckan. För att det är så smidigt. Det blir ganska dyrt, men
Jag brukar inte beställa pizza, för typ när jag skriver in mitt postnummer så kommer det upp massor med så här, det finns Kina, liksom sådana som har kinamat, det finns thai-ställen, det finns sushi-ställen, det finns salladsbarer. Alltså det kommer upp massor med olika sökresultat när jag skriver in mitt postnummer. Så att onlinepizza.se bara sitter i sin soffa, klick, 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 betalar på nätet, en timme senare så knackar på dörren med varm mat. Det är alltså, ja. Onlinepizza.se i min favoritrestaurang Isabel. Jättetråkigt. Tack för att ni tittade idag. Vi ses imorgon igen. God natt. Puss och kram. Hejdå.